Nej! Det fallet ska vi överleva. Nej! Det är träd! Det är träd! Det fallet ska vi också överleva. Men framförallt så ska vi överleva. Det fallet. Och när jag säger vi så menar jag och Sveriges största artist, New Kid. Hur plockar man upp hammaren? Kan man... Det där är ingen hammare. Let's get this party started. Det var jag som är lite nervös. Okej. Jag dog! Oj, vad säger vi då? Han klarar sig! Viktor klarar sig! Jag är den enda som inte klarar det. Alla klarade sig förutom Emil, alltså. Emil, kör nu bara. Nej, alltså, det där var ju, du får överleva nu. Det bara. Där var ju planerat. Det var ju dunder. Okej. Nej! Men alltså, kom igen Emil! Vad är det här? Men jag blir ju nervös. Emil, du skämmer ut oss inför New King. Men jag vet, Joel, tror inte jag vet det. Ja, och vi måste ju ändå visa här att han hade 20 minuter i Minecraft. Han hade 20 minuter på riktigt. Ja. Så snyggt, så, bra, då kan vi gå vidare. Tackar. Ja, då ska vi gå vidare in i dörren för att komma till nästa map. Kan man stå i den när du klickar? Ja, men då kommer du ramla direkt. Det är det jag tänker. 3, 2. Jag på 2. Klicka! Emil, det händer! Återigen! Ja, men det händer! Det är lugnt! Åh, jävlar! Emil dog! Nu kan du ute! Victor har klarat sig! Jag behövde bara ramla rakt ner! Emil, du ligger sist, jag vill bara säga det. Men Joel, jag vet, men det måste ju vara spännande. Det måste ju finnas en liksom story här, en dramatisk kurva. Okej, nu är det bara att köra här. Okej. Nej! Du måste hamna i vattnet. Men det här är vattnet. Det där var du hoppar för långt bort. Snyggt. Nice. Snyggt. Var ska jag lägga det? Du får ha den i handen. Det är fett ballt att gå ut med en diamant igen. Vad ska jag ha den till? Men du ska ju använda den. Ge tillbaka den då, ifall du vill ha den. Ge den till mig. Ge den till mig, annars... Men sluta, gå härifrån. Ge tillbaka diamanten. Om du inte vill ha den så får du ge till fan tillbaka. Okej, vi måste faktiskt fortsätta, hörni. Okej, släpp diamanten. Du kan ju åtminstone lägga undan den. Hur gör man det då? Vi fattar. Okej. Är ni inne? Okej. Ser du? Kan man putta varandra? Om man slår varandra så puttar man. Nej, vad taskigt. Vänta. Vänta, nu fick han klara det. Klara det? Oh my god. Du klarar det. Jag klarar det. För bra på det här spelet. Okej, ska jag köra, Victor? Så typ. Okej, är du med, Emil? Jag är med. 3, 2, 1, kör. Han kommer komma här snart nu. Och vi har lite spänningsmusik. Alla håller andan. Nej! Då har vi bara en contestant kvar. Jajamän. Viktor, varsågod. Vill du se eller ska jag hoppa bara? Han tittar rakt upp på dig. Jag kommer se dig komma mot mig. Okej. Vi blockerar honom då. Ja, alltså Viktor måste ju det. Han har noll fail. Så att det är viktigt ni måste jämna ut det här. Kom igen nu. Där kommer han. Där kommer han. Okej. Nej, ni står i vägen! Han kommer i hundra till dig! Ni stod i vägen! Yes! Det var inte det de sa att de skulle göra! Vad fan! Nej! Nu kanske... nu kommer han! Han kommer igen! Nej! Det här var inte vårt fel. Nej. Det var inte vårt fel. Men Victor, dog du igen? Han dog igen. Ja. Snyggt! Nu börjar vi jämna ut oddsen. Men du som domare borde vara opartisk, Joel. Ja, men hallå! Jag gillar ju när det blir spännande. Ja, det är sant. Okej, men nu. Okej. Victor, ska jag spekta till dig nu eller ska vi? Ja, det är för sent. Okej, då kommer han. Kommer han. 1, 2. Hejdå. Nej! Okej. Vi är alla nere och det är dags att gå vidare till nästa bana. Låt oss. Är alla beredda? 3, 2, 1. Snyggt! Vart är det? Jag skulle bara kolla vart ni gjorde så att... Och New Kid, han har bara... Alla dog förutom New Kid. Nej! Jag ser faktiskt inte ens vart man ska landa. Var ska man landa ens? Jag har ingen aning. Kan du skriva det på min skärm nu? Det kan hända. Ja, okej. Okej, jag kör. Emil, vad kallas det när man skärmgluttar? Ja, men det är väl exakt det. Nej. Nej! Men vad ska man göra då? Jag tar den. Head first. Den blåa bilen. Yes, let's get it. Boom. Vi ser ju bara försvinna. Nej, fuck. Bilen. Chatten säger bilen. Okej, vem är det som hoppar nu? Viktor. Bilen till vänster. Bilen till vänster. Den är den gröna eller? Klarar du det eller? Nej, men jag såg bilen längst till vänster är gjord av vatten. Okej, jag testar nu då. Okej, kör.
Okay. Och Emil är på väg här. Han kommer upp i 120 och han siktar in på bilen till vänster. Den gjorde vatten. Oj. Kommer han, kommer han träffa den? Det är så enkelt. Snyggt. Kan vi få en liten jingle? Snyggt. Okej, nu ser vi i Viktors ögon här. Viktor ska göra hoppet. Är du med, Viktor? Jag är med. Är du beredd? 3, 2, 1. Han kastar en diamant! Ja, han kastar... nu har jag motivation. Ta diamanten. Diamond! Efter diamanten. Snyggt. 5 fails till Emil, 4 till New Kid och 4 till Viktor Ber. Så uppstickaren New Kid och Viktor håller sig... Ja, men alltså, jag är ju inte långt efter. Emil, du blir utklassad. Okej, är ni med? Jag räknar ner. 3. 2. Ja, precis. New Kid. Nu! Oj, jävlar! Jajamän! Det är bara Viktor som klarar det. Vi har en Viktor som dog. Lite sant. Okej, men bra jobbat. Så kör vi till Viktors vi igen, Emil. 3, 2, 1. Kör. Och han kommer igenom grottan. Han undviker. Nej, du kommer dö. Nej. Sista sekund där. Skulle det här betyda att jag kanske leder? Alltså det kan ju det kan tyda så. På det liksom. Alltså det var ju helt på det så här. Det är en tolkningsfråga helt enkelt. Jag räknar ner och så kör vi alla samtidigt. Är ni med? Okej. Vad fan är det? Nej! Vad kallar jag det där för? Karma, Emil. Sidled skulle jag säga. Hoppa sidled. Jag tror några har lavat sådana i fake. Hoppa. Det står det här. Some holes are closed. Okej, vi måste åka den längst upp. Okej, om jag är här precis här. Kanske längst ut på hörnet. Är det här kanske? Vänta, nu hoppar du, Victor. Någonting längst ut där. Vi är alltså här och kör trekamp i Minecraft med New Kid. Nej, idag. Men det är någon grott här. Jag har kommit ner alltså en nivå, men jag tror inte jag har klarat det. Alltså jag vill inte vara den som är där, men just nu är det lika. Åkte du runt bara? Jag kommer inte berätta hur jag gjorde. Fuck. Vi testar någonting. Det är ju en tävling. Ja, jag testar, exakt. Den där då. Jag testar bara. Nu, jag väntar bara tills han hittar hålet. Men vänta nu, Rickard, du dödar. Du dödar det. Det är fruktansvärt. Alltså, okay, jag vet inte om jag fuskade, men jag hoppade inte genom något jävla hål. Målet är väl ändå att ta sig ner. Ah, nej, vänta. Men hoppa förbi ladan. Nu hoppar jag runt. Ah, det är där man ska. Nej. Jag vill bara säga, Alexander, att du ligger lika med Viktor. Nu. Nej. Du har ju vatten där. Vänta. Vilken fin låt som spelas. Oh my god! Snyggt! Vi är alla nere. Äsch då. Emil Bearcraft ligger på helt astonishing 6 poäng. Nej, vänta. Nej! Vänta. Nej. Nej, du driver med mig just nu. Vad hände? Vad hände? Vi hade ett litet missöde tyvärr. Men jag var ju, men nu på vet du i alla fall hur man gör. Nu, kolla. Vad hände? Nej, det är liksom där jag måste in. Där. Ja, exakt. Där. Nu. Nu. Ta det försiktigt. Så in här. Ta det försiktigt. Kom igen. Hello. Ja. Åker jag neråt. Nu. Oh. Kommer han klara det? Kommer ju ta sig hela vägen ner. en liten bit kvar. Vänta, inte långt kvar nu. Förra gången så gick det nästan hela vägen. Vi kör bara, vi satsar allt på den här. 5 meter kvar, kom igen. Jajamän! Akta lava! 17, nu leder jag ju. Det är en stor toalett där nere. Ja, men jag visste inte att... Nej, men... Kom då! Det är fucking mobbing här. Nej, vad fan! Jag dog. Kom igen. Nej! Och gå igen då! Nej, Emil är också riktigt, ligger riktigt risigt till. Jump. Men Emil, vi måste faktiskt... Vad fan? Och kom igen nu. Och nej! Emil har lyckats överleva. Viktor har lyckats överleva. Och New Kid. Nu sätter du den. Där har vi den. Och alla är nere i toaletten. Fantastiskt. Bra jobbat, hörni. Hallå, kycklingen. Ta en. Emil, finns det någon vinning i att döda den här ankan? Det får. Jag skulle säga New Kid, du vände väldigt fort där. Och började missförstå poängen så fort. Men jag tyckte det var lite ojämna lag. Jag har fått ett ägg. Vänta, jag har ju ett ägg. Ät det. Kolla.
Kolla, vänta. Vad säger jag? Vad säger jag? Boom. Och gärna. Det var klickar. Ge det till mig. Ge det till mig. Ge det till mig. Hur gör jag? Nej, jag ger det till honom. Han försöker bara manipulera dig. Där. Ja, såg du? Jag kläckte den. Det är ditt barn. Det är ditt barn. Jag kläckte den. Dödde det. Rört du mitt barn? Ja, det är en new kid. Det är en new kid. Gå bort från mitt barn. New chicken. Gå bort. Den där kycklingen ska dö. Du. Oj, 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 oj. Det här som har varit ett dropptest har helt plötsligt blivit en fight till döden. New kids barn. Han är död. Han är död. Kycklingen är död. Kycklingen är död. Mitt barn. Nej. Mitt barn. Vad hände mitt? Varför tog du inte hand om ditt barn, new kid? Hur kan ni göra något sånt här mot mig, grabbarna? Jag trodde att vi var kompisarna. Okej, vi går vidare. Try to land on the web. Try to land on the web. Men okay. Tror ni inte att de lurar oss? Put on, put on. Nej, men vad fan! Vad är det här? Vad är det här? Där var de i ryggen! Nej, men, där var de i ryggen! Är det här vita då? Abbo! Okej. Okay. Alla blir bara puttade! Okej, okay, jag hoppar. Nej, det är inte den som är... Jag försöker hoppa mig förbi alltså, allt. Alltså Emil, är det dit man ska? Där, jag såg webb. Jag såg webb. Okej, okay, jag såg... Nej, fan. Snyggt. Okej, okay, jag kommer klara. Nej. Spetsig. Yes. Nej. Jajamän. Viktor, har du... Oh, oj, jag tjenare mannen. Viktor, har du klarat det här? Ja. Var ska man sen då? Jag vet inte. Vi får väl kolla oss omkring. Ja, det här kanske inte är ända ner. Det kanske är tillhopp. Vänta, vad står det? Oh, det står här. Kom det tillhopp. From here, step by step. Aha, vänta. Vänta, så vi är inte klara här. Okej, ta det lugnt för att om ni dör. Nej, vad gör du? Vad fan? Ta det lugnt för om ni dör, då får man nog spåna där uppe. Ja, fick man göra. Vänta, jag är, vart är jag? Du är inuti ett mål. Jag är himlen. Men du är här, jag ser ju dig. Du är också himlen. Okej, okay, jag är inte i himlen längre. Nej, Emil, du spånade om. Nej, jag ramlade. Nej, jag har kommit ner. Okej, okay, step by step. Du har varit i himlen och tillbaka. Hur känns det? Mm. Släng av med inställningar. Ara, gå! Nej! Nej! Emil, du har varit i himlen och tillbaka. Hur känns det? Du, vi håller på att vinna det här och du håller på att fucka upp. Du har dött hur många gånger som helst nu. Tror du liksom jag vill det här eller? Alltså det känns som att Nej. Jag tyckte ju säga nej. Alex hade övertaget här. Men ja, jag höll på. Ja. Okej, okay. Men så länge inte de har vunnit så Nej. Nej. Viktor, vet du hur man stänger av molnen? För de börjar bli lite irriterande. Ja. Jag tyckte det var coolt. Nu börjar vi hade ju Ara här inne. Ska jag kalla in honom eller? Men vi skickade ju ut honom så liksom. Ja, jag vet. Men det är ju bara kanske be om ursäkt. Som du får göra. Ara, förlåt. Nej. Hallå. Nej, men du måste träffa webben. Så jag försökte bara hjälpa dig hitta alltså, det här är the biggest challenge så. Yet skulle jag där säga. Där är nere i vatten. Jag ser vatten. Vad ska de göra? Spoiler! I streamen så klarar vi aldrig det här fallet. Men fysisk någonting den som ger sig. För nu har jag... Jag har lärt mig! Och nu ska jag visa er hur man gör! Felet vi gjorde var att vi inte tittade i den här lådan. Titta, det finns en massa cookies här och golden apples. De här måste man ha för att kunna klara sig hela vägen ner. För man måste fylla på sitt liv då och då. Tror jag i alla fall. Eller det kanske är fusk. Jag vet inte. I alla fall, så här gör man. Hörs hoppa ner här. Hoppa ner här. Landa på det här nätet. Sen över den här kanten här. Ner till det blåa. Sen ner till det vita. Ner till det gröna. Ät lite äpple. Sen. Ner till röda. Sen hoppa här. Nej! Nej! Hopp! Därefter ska man ner på det här bruna här. Genom att... Så, piece of cake. Upp här. Titta ner här. Sina här. Här. Hoppa ner här. Så. Nemas problemas. Titta över kanten här. Sen hoppa ner här. Perfekt. Därefter. Äpple. Sen ska man hoppa ner här. Sen ner här igen. Sen ner här. Efter det är det bara. Och sen är det bara. Och sen är det bara. Och så är man nere! Och vi har klarat droppet!